Jag heter alltså Remco Andersson. Är född 1953, det vill säga 65 år gammal. Jag har gått i pension från och med i år. Och jag har haft ett rikt liv. Jag har jobbat inom finanssektorn. Jag har jobbat med försäljning. Jag har jobbat med import och export. Och har upplevt väldigt, väldigt mycket runt omkring detta. Och lärt mig oerhört mycket runt det. Ett problem för mig är inget problem. Det är bara en alternativ möjlighet. Va? Det är min grundsyn på det sättet. Då, va? Det började faktiskt 2013. Jag fyllde 60. Och då blir vi äldre män lite undrande över vad som händer. Så jag började motionera. Och det slutade med att jag fick så oerhört ont i ryggen. Alltså det var riktigt, riktigt ont. Svårt att komma ur sängen på morgonen och så vidare. Så vidare då. Jag gick upp och pratade med en läkare som jag haft i 30 år. Och sa att så här är det. Och jag vill att du tar lite prover om det är någon infektion jag har fått. Eller om det är något annat sådant. Va? Och sen vill jag faktiskt ta ett PSA-prov också. Och läkaren undrar, varför då? Ja men kära doktor Månsson, jag är faktiskt 60 år gammal. Jag har lite svårt med kisseriet och det här är då att man ska vara rädd om sig. Va? Så att det är för mig en ganska naturligt prov du ska ta. Gjorde så. Och kan man säga så här, jag var där på fredagen. På måndagen ringde sköterskan och sa du ska komma hit. Nej, jag kan inte, för jag är inbokad. Nej, du har inget alternativ, sa hon. Du kommer hit. Och då förstod jag att det var rätt så allvarligt. Va? Så att jag gick upp där och då visade det sig att jag hade ett PSA på 97. Och då förstod jag att det här var inte bra riktigt. Va? Så jag fick då en remiss in till urologen i Malmö. Och träffade då en av Sveriges absolut skickligaste läkare, professor och doktor då på manliga sjukdomar. Jag hade tur. God tur. Och efter då röntgen, både CT-röntgen och skelettröntgen, så fick jag reda på att jag hade en spridd prostatacancer i ett sent stadium. Bortom operation, bortom då vanlig behandling. Så det var så jag fick reda på det. I början framförallt då när behandlingen gick igång så hade jag ju riktiga downs. Jag var riktigt, riktigt trött. Va? Och då klart då är det familjen, den närmaste som får bära detta. Och det var ju då min hustru, hon tänkte så här att han måste få vara i fred. Därför att det var ju så i början att jag jobbade 5 dagar och vilade 2. Och följdaktligen jobbade jag måndag till fredag och vilade då lördag söndag. Va? Och det är klart att då var det ju min hustrus välvilja eller kontakter med sig emellan som var direkt avgörande på att detta fungerade. Den här sociala biten blir ju viktig, inte bara familjen utan även kollegiet. Va? Och jag var väldigt, väldigt öppen redan från början. När jag fick min dom, kan vi väl kalla det då, va? Den 30/4 2013, så hade vi en cellkonferens. Där jag ville ha då en halvtimme att berätta. Och jag berättade rakt av, så här ser det ut. Och jag önskade då att få tillbaka lite av den kraften som jag förhoppningsvis hade gett tillbaka till organisationen då. Va? Och det fick jag. Det fick jag. Det var ett mycket, mycket starkt möte vi hade där, kan jag säga. Det berör mig fortfarande. Men vad jag vill säga då, det är ju att det är viktigare att man har den sociala biten med sig och inte bara sluter sig. Vi män har ofta det handikappet att vi går in i oss själva och tycker att vi ska inte visa den här svaga sidan. Och det vill jag hävda är direkt fel. Använd den sociala utrymmet du har runt omkring dig. Använd dina kollegor. Använd din familj, va? Öppna upp problematiken. Och även då så hade jag ju kunder som fick samma diagnos som jag. Va? Vi pratade öppet om detta. Va? Så att på det sättet blev jag ju lite grann en profet i mitt eget hus, att säga, min egen sak. Va? Den här medicinen som jag har fått nu då, va? Den hämmar ju
testosteronproduktionen, produktionen av testosteron. Va? Och det är ju manlighet, det manliga könshormonet. Då, va? Jag har fram till, jag fick min diagnos, varit oerhört drivande i egentligen hela mitt liv. Va? Både på plus och minus sida, säger min hustru. Och det är ju som så att när man tar bort den här edgen, och den edgen tas bort av den här medicineringen, det vill jag påstå. Va? Man skjuter gärna upp dagens arbete till imorgon om det finns möjlighet till det. Va? Man tar inte tag i saker och ting på samma sätt, utan ibland måste man till och med huvudet tvinga kroppen att göra saker och ting. Va? Det är den stora nackdelen, tycker jag. Va? Sen finns det andra saker då. Jag har svettningar ibland som är besvärande och sådana saker. Då. Men det är ju hanterbart. Och det andra är hanterbart också. Och det kan vara både med åldern att göra och med medicineringen. Men just det här att man har tagit bort alltså drivenheten i personligheten, vill jag säga. Det har varit det som har varit mest besvärande för mig. Jag kan säga så här att i februari 2016 försvann smärtan. Jag vet exakt när jag klev ur sängen. Jag hade ingen smärta. Helt fantastisk tanke, kan jag säga. Brevet sitter inte på kylskåpet nu. Där jag fick ett brev från min läkare som säger att vi hittar inga symptom i din kropp på din cancer. Det var strax efteråt här då. Va? Då har jag gjort en röntgen, både en CT och en skelettröntgen. Då, va? Så att på det hela taget är jag symptomfri idag. Och symptomfri för cancer vill jag säga då. Det finns andra biverkningar då som ibland kan vara lite besvärande. Men det är att välja på pest och kolera, som sagt var. Så min status idag är att jag är friskförklarad, eller rättare sagt utan symptom på prostatacancer. Tittar man fram till jag fick min dom så var jag ju väldigt planerande. Vi planerade våran pensionering, min hustru och jag. Vi sparade i pensionsfonder och vi la alltså pensioneringen till rätta. Men det fick ju en helt annan betydelse när jag fick den här domen då. Va? Det var inte så viktigt längre. Utan vi ska leva nu. Och lever vi nu ska vi leva gott. Alltså det här framåt, i framtiden, den kanske inte finns. Och det blir ju en vinkling nästan 180 grader i mitt seende då. Va? Så att jag får ju säga så här, vi lever gott, min hustru och jag nu. Va? Vi har det bra, vi unnar oss det här goda livet. Kanske mer än annars, men det gör vi, va. Den förändringen har nog varit så, skulle jag tro. Mina pensioner betalas ut till 75, alltså 10 år framåt. Det är så jag tänker nu.